Så där, då ska vi se vad vi har här. Vi har magnesiumjoner. Mg2 plus, eftersom magnesium är en alkalisk jordartsmetall. Och här så har vi fluoridjoner. Som har laddningen F minus, som är minus 1 laddade. Jag ser att jag har två stycken magnesium, så den totala positiva laddningen är 4. Och jag ser att jag har 4 stycken fluoridjoner, så den totala negativa laddningen, den är minus 4. Så här har jag korrekt nettoladdning. Men jag ska skriva här svar. Nettoladdningen är 0. Så det är jättebra. Nettoladdning 0, det är det vi vill ha när vi ska skriva då förhållandet mellan jonerna i en jonförening. Problemet är bara det att den här formen inte visar det minsta förhållandet mellan magnesiumjonerna och fluoridjonerna. Så indexen här, indextalen. Vi ska skriva här då indextalen. Anger däremot inte det minsta förhållandet mellan jonerna i jonföreningen. Så korrekt formel är, och då ska vi skriva då minsta möjliga förhållandet mellan magnesiumjoner och fluoridjoner. Och vi ser att vi har två jämna tal här, och de är delbara med 2 båda då. Så vi har här, om vi delar den här indexsiffran med 2 och den med 2, så får vi magnesium och så får vi F2. Och det här är det minsta förhållandet, och vi kan kontrollera att det stämmer. Magnesiumjonen är ju plus 2 laddad, så då behöver jag 2 stycken fluoridjoner för att täcka upp för den där positiva laddningen. Och då blir det då MgF2, magnesiumfluorid.